Everybody, Blackout here, and I'm here with a new video to my channel. And this is a little vlog where I'm telling you guys that I'm going to spend my videos from now on svenska. Och jag har min kompis här. Vad heter du? Tyst som en mus. Ja, precis. Ja, som ni hörde så var det här lite vlogg om min kanal, att jag inte pallar hålla på mera, ja, när jag spelar in. Kanske händer att jag typ spelar in samtidigt som jag pratar engelska, bara för skojs skull, men annars brukar jag prata svenska nu. För det är så att ibland när jag spelar in på engelska kommer inte jag på de orden som jag vill säga. Och då blir det lite problem, så ja. Så blir det tyvärr. Mina 15 prenumeranter kommer försvinna på grund av att det blir svenska nu. Nej.